Ja, gott folk, välkomna åter. Då var det dags igen. Här hänger vi ovanför Röde Orm och vi blickar västerut mot Göteborgs nya skyline. Allt ser relativt propert ut, men kommer vi närmare kaoset så vet vi ju alla att entropin ökar. När vi roterar österut så ser vi Gamlestadens downtown skyline. Inte så illa den heller. Vi ser här hur Gamlestadens fabriker förändras och hur det byggs bostadshus. Gamlestaden är ju för övrigt en gammal ort. Den grundades i slutet av 1400-talet. Orten kallades då Nya Lödöse. Men när sedan Göteborgs stad grundades 1621 bestämdes det att hela rasket, Nya Lödöse alltså, skulle flyttas in till Göteborg. Så kan det gå. Här zoomar jag in på Sävenäs säteri eller herrgård och den fanns redan omnämnd i Nya Lödöses tänkeböcker vid 1604. Härmed upphör historielektionerna. Hastigt och lika lustigt så hänger vi nu över Högsbo. Det som vi en gång alla känt till som Högsbo industriområde blir nu Södra Änggården. En ny stadsdel helt enkelt. Jo, eller som det sägs over there. Jo. Pågens bageri har nog aldrig luktat så här gott. Vi hänger ovanför Kallebäck och tittar till hur det ser ut för Västlänkens södra tunnelmynning. Det ser bra ut. Korta och koncisa rapporter är alltid uppskattade. Vi glider så sakta upp till Oceanas återuppståndelse. Det ska bli spännande att se hur det ser ut till sommaren 2026, då vi tror att allting ska vara klart.
Här ser vi hur ett nytt jordgubbehotell kommer till. Strawberry Hotel Liseberg, ett 16-våningshotell, byggs i Rundqvists boktryckeris gamla lokaler. Det är också väldigt trevligt. Nu när jag har hittat olika färg- och exponeringsinställningar känner jag att jag har blivit rätt hänsynslös. Då jag inte riktigt vet vad jag gör så blir resultaten därefter. Det underlättar inte att jag sitter och redigerar mina filmer på en gammal ångdriven HD-ready TV. Den färgåtgivningen jag ser när jag redigerar har inte mycket med verkligheten att göra. Det som dyker upp på en 4K-TV eller en vanlig telefonskärm ser helt annorlunda ut. Det är en del av spänningen. Även Backaplan ska ju få en ansiktslyftning. Fast i deras fall rör det sig snarare om en ansiktstransplantation. Här ska byggas en helt ny stadsdel. Det första kvarteret börjar ta form och vi kan få en uppfattning om hur det ska se ut. En ny spårvagnslinje dras från Hjalmar Brantingsplatsen bort till Brunnsbo, där även Bohusbanan ska knytas samman i en helt ny station. Den här fina modellen kan man hitta inne i Backaplans köpcentrum. De röda pluttarna visar hur Backaplan ska se ut om ett tag. Hur som haver så lär vi knappast känna igen oss om vi skulle besöka Backaplan om 10 år kanske. Vi får inte glömma att besöka den nya spårvagnslinjen som förbinder Lindholmen med centrala delarna av stan. Där har vi mycket spänning att se fram emot.
Frihamnen ska ju torrläggas någon gång i framtiden och då blir det ju inte mycket till hamn kvar. Detta tycker jag är lite tråkigt. Den öppna hamnen blir mindre öppen. Här hänger vi ovanför Lilla Bommen med vår 249 grams drönare. Vi ser hur kaj 16 får en stadig grund att stå på. Vi ser Platinan och regionens hus snurra förbi innan vi tittar på vad jag kallar för granncentralen. Ett nog så passande namn när det är en granne till Göteborgs central som tar form. Vi ser även hur nedgångarna till granncentralen iordningställs väster om uppfarten till Hisingsbron. Mellan Masthamnsgatan och Första Långgatan byggs nu 3 nya kvarter. Det är Riksbyggen som står för snickrandet. Vi tittar även till hur Masthuggets halvö tar form. Sakta men säkert byggs grunderna så att saker och ting inte skall gunga allt för mycket i hårda vindar.
Se där, här glider vi in över Gullbergs vass. Vi kan se hur fint folket har städat upp efter sig. Här passar vi även på att ta granncentralen bakifrån, om man får uttrycka sig så pass ekivokt. Vi kan ana hur Gullbergsvassgatan och Kruthusgatan länkas samman med Kämpegatan i en rondell. Här njuter vi nu av ett städat Gullbergsvass. Nog så trevligt. Hur det ska se ut i framtiden? Ja, det hade man planer redan på 1600-talet. Redan år 1572 under kung Johan III:s regering presenterades den första stadsplanen för en ny stad invid Gullberget som då skulle ersätta Nya Lödöse. Jo. Här ser vi den rosa stenen B. Link av konstnären Katarina Grosse. Den har lagt många små rosa ägg som vid närmare granskning visar sig inte riktigt hålla måttet, eller ska vi säga färgen. Jag kan tänka mig att det lär behövas målas rosa på nytt. Vi kan naturligtvis inte låta bli att besöka Oskrokens planskildhet när vi ändå är i grannskapet. Inte särskilt mycket händer, men det är ju ändå intressant.
Och här hittade jag återigen färginställningen. Effekten heter Exposure Pro. Så redan där borde man ju ana oråd. Kaptenen tackar för idag och låter hälsa på återseende.